Det är måndag den 26 mars och vi ska ta oss an det senaste från fotbollsvärlden så här efter helgen. Jag antar att ni har haft en trevlig helg, och du också, Fredrik. Jo då, har blivit lite landslagsfotboll också som man har hunnit med. Mm, och det är ju fortfarande en del landslagsfotboll kvar att spela. Imorgon möter ju Argentina Spanien i Spanien. Och då är det ju såklart lite extra fokus på Lionel Messi som spelar ungefär på hemmaplan, kan man väl säga. Ja, och nu är det ju nere i Madrid, men det är ju liksom, det blir ju så väldigt mycket kring honom. Och då sammanfaller det också dessutom med en del andra saker. Det här är en Jorge Sampaoli, som ju är Argentinas förbundskapten. Han kommer ut med en biografi nu. Och här så har det uppmärksammats ganska mycket i argentinska medier. Han säger här att Messi har en pistol riktad mot huvudet som heter VM. Och om han inte vinner så blir han skjuten och dödad. Och ett ganska starkt citat som är taget därifrån i en bit som har publicerats i Clarín, en argentinsk tidning. Och så står det också då att som ett resultat av det, av den här pressen han är under, så har han svårt att låta liksom sin talang flöda fritt. Sampaoli påpekar att han är lyckligt lottad som ändå har liksom den bästa spelaren genom tiden. Men det är intressant, den här aspekten av det. Och som El Confidencial, en spansk digitaltidning här, skriver, och de uttrycker det väldigt fint också när det gäller just Messis roll i Argentina, att det är Messi dirigerar, Sampaoli administrerar. Det är han som ska sätta ihop rätt spelare runt Messi, och det säger han ju själv. Sampaoli, som är ju lite speciell tränare sett till hur man brukar oftast tycka att tränare ska se ut. Han närmar sig väl närmare 60 år, va? Ja, han gör ju det, och han har ju ett speciellt utseende. Han är ju ganska liksom kraftig, och så har han dessa tatuerade. Han är ju väldigt tatuerad också, vilket sticker ut lite ändå. I den ålderskategorin och bland tränarna på det sättet. Det som jag inte känner till i alla fall, och det som jag läst mig till i AS nu, den spanska tidningen som ju skriver mycket inför den här matchen, det är ju att de här tatueringarna i mångt och mycket är tillägnade ett rockband som han gillar. Det är ju jättemärkligt, tycker jag, överhuvudtaget. Dels har han en kompis då som har ett rockband som heter tydligen Callejeros, och som har senare blev Don Osvaldo. Och han har fraser också tatuerade från deras låtar. Så här: jag lyssnar inte, jag fortsätter. För mycket av vad som är förbjudet gör mig lycklig. Och du, att lära sig är att fightas, att vara tyst, inte mitt språk. Ska vi ta och lyssna på en bit hur det kan låta, ja, det så här, Callejeros? Ja, men något, det svängde ju lite i alla fall, eller? Ja, det är ganska liksom, jag vet inte, var inte den sortens rock jag hade kanske tänkt mig ännu tyngre om det skulle vara, det skulle passa ihop med hans utseende, ja, på något sätt. Ja, lite mer metal-hållet kanske. Han hade nästan föreställt mig det. Mm. Vi var ju lite inne på Messi och Argentina favoriter i VM, som de så många gånger förr har varit och kommer vara. Nu så har det ju varit diskussioner om VM nu när det närmar sig. Då är det oftast bollen har det ju varit de senaste mästerskapen, och så även nu i Ryssland. Det var ju VM-bollen, Telstar som den heter nu. Det är flera då spelare, framförallt målvakt givetvis. David De Gea, Pepe Reina och Marc-André Ter Stegen är det som i spanska medier uppmärksammar, har beklagat sig över bollen och hur oberäkneligt den rör sig i luften.
Det här känner vi ju igen från en del tidigare VM som du var inne på, framförallt 2006 och 2010, där det var just av den här orsaken då, att den blir oberäknelig och de tycker det är skitjobbigt. Och samtidigt har du då Dani Alves som påpekar då att det är optimal för den som skjuter och hemsk för den som ska stoppa. Och någonstans kan man ju landa i det här att bollen ska ju lite vara målvaktens fiende. Det ligger lite i sakens natur att de flesta vill ha en boll som gör det svårt för målvakten och som bäddar för läckra mål. Så det här är ju, det är därför det blir den här återkommande diskussionen inför i stort sett varje VM på senare tid. Och mycket handlar väl också om att den får lite den här barbollsbollbanan, att man den som skjuter knappt vet själv var den tar vägen. Det var precis det badboll de använde om Jabulani var den hett, tror jag, bollen man hade i Sydafrika VM 2010 då, som man var väldigt missnöjd med. Och det är ju det här då, det blir effektfullt för tittare och för alla som håller i det här, som vill göra det till något spektakulärt. Så blir det ju lite kul med det här, medan målvakterna förstås är inte alls tycker det är minsta kul att ha en oberäknelig boll. Och så här ser den alltså ut, den som kommer användas i Ryssland. Rent designmässigt, vad tycker du då? Bara kort. Det är ju en uppdatering på den här Telstar, gamla klassiska bollen. Inte någon av mina, långt ifrån någon av mina så här favoriter spontant, men det är ju annat som styrs. För man kommer ihåg, precis med fotbollströjor så är det mycket resultat och vad som händer som styr minnet man kommer att ha av den. Men nej, den är inte sådär. Det var inget revolutionerande vackert sådär. Har du något mästerskap du kan försöka beskriva den bollen? Vilken har du som favorit från något mästerskap? Ja, faktiskt är något sådär, just på uppstuds här skulle jag säga den här Azteca-bollen som de hade, om det var 86 då. Det är 86, var i Mexiko, va? Ja, ah, precis. Och det var ju faktiskt en av de bollarna där ovanligt nog både spelare och målvakter var överens, har jag läst mig till, om att det var en bra boll. Tänker jag ju såklart på Diego Armando Maradonas solomål när man tänker Mexiko VM 86. Men något vi ska ta oss vidare här, något som definitivt inte någon här i Sverige i alla fall, eller nästan runt om i fotbollseuropa, lär ha missat, ju att Zlatan Ibrahimovic tidigare förra veckan där blev officiellt klar för LA Galaxy. Och det har ju såklart skrivit mer om och pratats mer om detta, Fredrik. Gazzetta dello Sport idag har den här rubriken: ett telefonsamtal skiljer Ibra från Ryssland. Nu är Sverige skådeplats för en maktkamp då med förbundskapten Jan Andersson. Så att man har plockat upp den här förnyade diskussionen i Sverige kring kommer Zlatan med eller inte. Och de är inte ensamma förstås, Gazettan, om att göra detta. Utan det är ju någonting som diskuteras på annat håll också. ESPN inte minst. Och där var man inte så speciellt positiva, någon av dem som fick frågor om Zlatan. Doing that for one player. If you're in the Sweden squad, would you want him with you? No. No. And I think a lot of the feeling would be, look, we went through qualifying. We got through the process. We are the guys who should be out there. We should be the ones that carry this flag forward. Not a guy who sits back and says, it's up to me. It's not up to you. It's up to me. When we have seen Zlatan for Sweden in the past, there is a danger that this team just says, okay, we'll give the ball to Zlatan and he'll do whatever he wants and all of us just watch. And all of a sudden, he ends up playing center forward, he ends up playing center midfielder, he's out wide, he's next to the center backs, he's getting balls wherever he wants to because he does what he wants with Sweden. And when you're a team like Sweden, if you're going to be successful, it's because of the work of the collective, not of because... Det är ju mycket inne på samma poäng som många har varit här hemma just med... Ja, med Zlatan och landslaget. Precis, det är ju precis det du säger. Det är ett eko av den kritik som har förts fram här. Det här var Alejandro Moreno som tidigare spelat för Venezuelas landslag och har många år i MLS bakom sig, som tog upp just en av de här punkterna. Och samtidigt kan man ju tänka det att, tänk om man gör nu, om det blir en succéstart i Los Angeles, och med tanke på vad vi vet, vad Zlatan kan
och åstadkommit tidigare, så måste ju diskussionen ta ny fart i så fall. Och tänk dig hur mycket mer den kommer ta fart om, så som du säger, att det blir en successtart och vi kommer närmare mästerskapet. Så det kommer onekligen bli intressant vad som händer här framöver. Vad som händer just här framöver, det är ju att ni får headlines varje dag här från måndag till fredag med Fredrik Pavlidis. Tack för att du har varit med och gett oss det senaste från fotbollsvärlden. Och för er som har tittat, tack för att ni har tittat och på återseende.